Jag och grannen har liksom inget att prata om, för att vi vet liksom allt om varandra. Vi har känt varandra i 20 år. Så jag vet inte alltså vem jag ska få podd med liksom. Eller kan man prata med sig själv typ? Jag vet inte. Jag vet inte om jag har så mycket att säga. Jag har inte så mycket åsikter så här allmänt, förutom om menskoppar då. Har du köpt något kul? Jag köpte en jättefin bikini igår faktiskt. Eller förrgår. En rosa. Ljusrosa bikini. Och en svart bikini. Men annars har jag inte köpt så mycket. Och typ t-shirt. Jag samlar på t-shirt till alla ställen jag är på. Hade varit underhållande att prata med mig själv. Gud, jag vet inte. Alltså, så här, vi hade kommit på något att säga om jag bara satt så här och pratade utan liksom, kommentar eller någonting. Jag ser att du är djurgårdare. Alltså jag är inte djurgårdare, men jag har spelat fotboll i julen. När jag var yngre spelade jag i deras flickakademi. Du är inte grannar, du är aldrig på samma ställe. Alltså grejen att vi räknar fortfarande med oss som grannar. För att vi var liksom grannar i 20 år. Och nu bor vi ju typ ihop eftersom att vi reser överallt ihop. Men våra föräldrar är liksom fortfarande grannar. Jag är bara... Alltså jag har bara spelat i Djurgården. Jag vet, alltså... Jag håller inte direkt på något lag i Sverige. Så du är ingen tävlingshäst? Nej, jag är från Enskede. Gå och släng vattenkokan. Alltså grejen är att den här videon, ja, du, alltså, den hade jag utkast i typ en vecka. Så det är liksom inte... Nej, över en vecka. En halv. Så det är inte på det här... Oj. Aj. Det är inte på det här boendet. Det är på vårt gamla boende. Jag fyller 18 år idag. Grattis. Åh, tack ni som börjar följa. Alltså, best I need. Jag kräks. Krya på dig. Tack alla ni som började följa. Fan vad snällt. Har era föräldrar en okorrelation av skillnaderna? Våra föräldrar är jättebra vänner. Eller jättebra grannar. Vi har asbra grand community. Tycker du själv inte med en skockgrejen är äcklig? Nej, för att jag diskade vattenkokaren renare än vad den var innan. När jag tog upp min menskopp, då hade den fått smuts på sig. Så att jag fick ändå koka om den senare i en annan ställe. Hur skyddar du mot myggor? Alltså vi har myggmedel, men alltså jag glömmer typ att ta myggmedel. Jag har lite myggbett, men jag har i alla fall vaccinerat mig mot dengue. Vad rekommenderar du för hotell i Bali? Bali. Alltså ja, vi bor inte på direkt fina hotell. Alltså vi bor liksom på ett homestay. Och det här där jag kokade den här jävla menskoppen var liksom ett guesthouse typ. Alltså det luktade mögel och typ ruttet. Så att ja, allt det där köket var typ infekterat sen innan. Har ni parasit? Alltså jag tror jag hade parasit i magen när vi var på Lombok. För att alltså vi hade typ balibelly, fast jag spydde inte. Men jag hade typ balibelly i, vad blir det? 6 dagar. Så jag tror jag hade parasiter. 03. Nej, jag är 02. How's Bali? It's fine, it's good. Just don't like the food poisoning, but... Jag följde sen du hade 500 följare. Alltså, kingeling. Riktig OG. Jag vet inte om det var några som följde mig och grannen vårt konto. Vi startade ju det 2020, hade det ihop. Har du kokat menskoppen igen? Ja, jag gjorde det faktiskt idag. Kom en video på det eftersom att... Alla älskar mitt mänskapskontent. Oj. Gud, det kom upp någonting om att liven håller på att stängas av för att jag har haft live en timme. Hur ser uttag ut? Alltså de ser ut som vanliga. Uttag. Man kan ha sin laddare i Thailand. Laos, Vietnam också. Vi har inte behövt någon adapter överhuvudtaget. Fräsch tjej det här. Väldigt fräsch. Vi åker till Australien typ 25 oktober. One party, one party.
Det är typ 30 grader. Hej grannen, hej. Är det god mat i Bali? Ja, om man kostar på sig lite så är det.